Jenny Alm, VM-repet mot Rumänien. Det blev förlust med 30-33. Vad säger du om matchen här? 33 mål är alldeles för mycket att släppa in framförallt. Det är ju försvaret i, framförallt i andra halvlek som inte är speciellt bra. De får skjuta för fritt och vi springer bort oss jättemycket. Och de får kontra framförallt jättemycket för att vi slarvar så mycket i anfall. Så ja, det är 33 mål är absolut inte bra. Men sen gör vi 30 och då bränner vi ändå rätt mycket tycker jag och slarvar mycket i anfall. Så det får väl ses som okej ändå. Ni saknar Linnea Torstensson, hon har inte spelat alls under träningsuppladdningen här. Ni saknar även Sabina Jakobsson idag som är sjuk eller lagkapten och som tar ett stort ansvar i försvaret. Hur mycket påverkar det att de inte är med här idag? Nej men jag vet inte, det kanske påverkar en del eftersom det har ju varit Sabina plus en till som har spelat i mitten i alla matcher. Så det är väl klart att det, sen har vi spelat ihop med både, jag har spelat med både Tegen och med Linnea Sevov, men det är väl några år sedan och vi har inte tränat så mycket ihop här nu, så det kanske påverkar en del att det har ju varit en trygghet med Sabina såklart. Med Linnea borta får du ta ett stort ansvar i försvaret också. Hur tycker du att det har gått för egen del här de här matcherna? Nej men jag har ju fått spela mycket i Norge, spelar ju mycket som tvåa och tycker att det har blivit bättre och bättre för match som går, men idag fick jag flytta in lite som trea och då jag är inte helt nöjd heller. Det är, i första halvlek tycker jag det kändes okej med det, men inte andra. Både du och Majsan har lite rivmärken här på halsen. Var det en tuff kamp här? Ja, de är ju hårda och de sliter och river. De fick ju mycket utvisningar också, så de är ju tuffa. Så här. Kan man ta med sig någonting positivt från genrepet här in i VM? Det är väl att vi gör 30 mål kanske, så vi får ta med oss.